Hej, Micke här på Elitpaddel. Idag är vi här igen i paddelhallen och i denna gången har vi fått tillsända oss 3 stycken instegsmodeller på er app som vi idag ska spela igenom. Modellerna som vi ska köra är Nox X1, Heads Evo Sanyo 2021 och Adidas RX20 Lite. Under video kommer ni precis som vanligt få lite mer teknisk information om racken. Och i slutet av filmen så kommer ni också få höra vilken av racken som vi har ratat som det bästa nybörjarracket. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen så att ni inte missar någon vidare information eller recension framöver. Och missa inte heller i beskrivningen nedan en exklusiv rabattkod som ger er minimum 10% extra. Inte bara på dessa racken utan på mängder av andra paddelprylar. Så klicka in och häng med! Då ska vi börja kika på Nox-racket. Nox-racket kommer med en rund form och det väger 350-365 gram. Nox-racket är ett riktigt bra instegsracket för dig som precis börjat utveckla din paddel eller börjat spela. Med potential att växa och utvecklas kommer du att ha roligt med X1 som ditt första racket på resan mot toppen. Dess runda utformning och stora sweet spot samt komfortabla mjuka träff gör racket optimalt för nybörjaren. Nästa rack vi ska kika på är Head-modellen. Den kommer med en droppform och en medelbalans och väger cirka 365 gram. Racket har en stor sweet spot och mjuk träffyta, vilket gör det väldigt förlåtande och belönande att spela med. Det gör även racket mer skonsamt och dämpar vibrationer för att se till att ditt första racket som du ska utvecklas med är lätt att hantera och spelbarheten är hög. Ramen är av kolfiber, vilket gör racket mer hållbart och skyddar mot eventuella sprickor. Och sista racket vi ska kika på är då Adidas-modellen. Det har också en rund form, men är betydligt lättare och väger in på 340-355 gram. Den helt nya modellen RX20 Lite väger mindre än sitt syskon RX30, men erbjuder fortfarande fantastisk komfort, samtidigt som det är lättare att hantera tack vare den lägre vikten och det mjuka ytskiktet. Modellen riktar sig mot spelaren som är ny i sporten och som söker en skonsamt racket för såväl armen som spelglädjen. Då har vi spelat igenom våra instegsmodeller och jag kan säga att det skiljer inte sådär jättemycket mellan racken. Tittar man på Adidas-modellen och Nox-modellen så är båda modellerna runda. Däremot Head-modellen kommer med en dropp eller hybridform, vilket gör att sweetspotten flyttas något längre upp och racket egentligen blir något mer offensivt. Träffytorna består av glasfiber i alla 3 racken, vilket innebär att du behöver inte sätta så mycket fart i bollen själv, utan racket hjälper till och bildar en så kallad trampolineffekt mellan racket och bollen när du väl slår till den. Det som framförallt utmärker sig tycker jag och i min personliga favorit som är Adidas-racket är först och främst designen. Jag tycker den är väldigt snygg. Vikten på racket också, att det är det lättaste racket av de alla 3. Vilket också minskar slitage på armen. Det kan vara viktigt att tänka på kanske när man inte är van att spela så mycket paddel och man är nybörjare. Och man vill framförallt inte åka på några skador i början. Fördelen med det här racket är också att även om du får träffar i träffytan som sitter kanske lite längre ut mot ramen, så är racket extremt förlåtande ändå och du får en ganska hyfsad träff. Så det här får jag säga är min absoluta favorit av de 3. Alla 3 modellerna är extremt prisvärda. Missa heller inte som sagt i beskrivningen nedan er rabattkod som ger er ytterligare 10%. Inte bara på dessa racken, men på mängder av andra paddelprylar också. Och glöm heller inte bort att prenumerera på kanalen så att vi inte missar någon mer information eller recension framöver. Tack för idag! Nu när du ändå valt att kolla på den här filmen så kanske du borde köra den eller den. Eller kanske till och med båda. Ja, båda tycker jag. Kör båda 2. Det blir bra.